Så där, hur stor är sannolikheten att inget av äggen är kokta? Så sannolikheten, vi kan byta färg här. Sannolikheten för inget kokt är då, om vi tar de här äggen, det fanns 5 ägg, så det är antalet möjliga utfall. Och så sen så har vi då från början 3 stycken ägg som inte är kokta. Så sannolikheten för det första är då 3/5. Och nästa så har vi 2 okokta ägg av 4. Så 3 gånger 2, 6. 5 gånger 4 är 20. Både 6 och 20 är tal som är delbara med 2. Så 6 delat med 2, det är 3. Och 20 delat med 2, det är 10. Så det här är då sannolikheten är 3/10. Eller om man vill skriva i procentform så blir det då 30%. Så svar. Sannolikheten. Är 3/10. Eller om man vill skriva 30%.